Jag och en kompis gick förbi här. Så kom det två män utspringande från butiken. Och sprang ner på gatan. Och sen efter dem så kommer det ut en annan man som har massa blod på händerna. Och skriker på gatan. Vad tänkte du då när du såg det här? Jag blev såklart lite rädd. Jag visste liksom inte vad jag skulle göra när jag stod där. Jag kunde inte direkt springa efter dem. Jag vet inte vad de skulle gjort annars. Men ja. Vi fick ett larm 10.49 idag om ett rån mot guldsmedsbutiken här på Södra Storgatan. Två gärningsmän lämnade platsen och det är okänt i övrigt mycket, för vi har inte kunnat höra målsägande. Och målsägande var ensam i butiken. Han har huvudskador och fört till sjukhus. Teknikerna ska undersöka brottsplatsen och se om vi får ytterligare spår.